Är det här sista bossen vi har kvar? Ja. Kommer en add där uppe? Bara... Fan vad nice, då kom vi långt. Jag trodde det var mycket kvar efter det här. Om man är klar så kan man komma ganska långt. Jag visste att det skulle komma något. Jävla skönt. Det är svårt att komma längre än att bli klar liksom. Då har man fan lyckats. Då är det en ganska bra run ändå alltså, när vi är klara. Ja fan, det är skyhög DPS. Tobbe och Jason måste prata, starta en sån jävla podcast alltså. Healer podcast. Healer podcast i bilen. Ja men Tobias, vad tycker du om det här med downgrada healingspelsen? Nästa vecka ska vi prata om Tobias Beacon of Light som han har hittat i spellboken. Och hur han kan använda den och heala två targets